Vi har några bra virvlar. Ja. Så de kallas de numera för tvättmaskinsvirvlar. Ja, det där är 10. Alla gånger en 10. Hej! 10 kilo plus! Galor! Galor! Bra, snyggt! On a lazy jerk! Det kom han! Det kom han! Du visste det, den skulle komma. Fy fan! Grymt. Ja, det är bra. Det är bra. Mycket bra. Långt över 10. Snyggt! Det var överträtt. Ska vi se då. Christian Keskitalo. En mycket elegant gädda. Den är nu vägd och den är mätt. Tog en lazy jerk, röd. Lazy jerk. 100. Tar ni den i hovet, så kan jag ta lite bild. Jag kan hålla. Är den klar, va? Lazy jerk. Lazy jerk. Igen. Oh, kolla. Det kan vara en 10, va? Det kan vara en 10 det också. Lite kort. Lite kapten. Real beauty. Now we're gonna let go back to the water. Really fat fish. Ah! Bam! Oh man! Hey! Man, hey! This is even bigger. It's a big fish. Shit! Where can I get that? This is enormous. Visa pepsen äntligen! I love it. Oh, ja, ja. Vilket as! Vilket as! Ja. Ah, det är en så sjuk fisk. Ser man verkligen hur stor den är. Vilken gris. Ge en puss. Ja, där ja. Snyggt. Ja, det är vägning för den. Ja, det där är... Får jag lite film här nu, undervattensfilm. Vilken glass. What do you say, Anders? This is my personal best.